they could have ended up in anywhere, right across the world, from Australia, possibly not Antarctica, but everywhere else in South America, North America, Australia, Asia, Africa. Ruth Rhinus Brown är forskaren som från sitt hem i Leeds i norra England söker efter Vasas försvunna kanoner. När Vasa bärgades 1961 hittades endast 3 av skeppets 64 kanoner. Fram till nu har det varit ett mysterium vad som har hänt med de andra kanonerna. Forskning visar att en av kanonerna fortfarande kan ligga kvar på bottnen på förlisningsplatsen. Men de allra flesta bärgades redan på 1660-talet och är sedan länge borta. What we're investigating is the mystery of what happened to the salvaged cannon from the Vasa. We know that a number of them were lifted by the mid-1660s and then they vanish. Till sin hjälp har Ruth kopior av dokument, fotografier och gamla anteckningar som hon har samlat på sig under sina många resor. En gång i månaden tar hon sig till National Archives i London för att söka igenom originaldokument från 1600-talet som mötesanteckningar, brev och kassaböcker. There are several ways they may have gone. There are clues in the records that various people were interested in them, including the English. So what we're looking at is the trace of Vasa cannons in British records. Sökandet efter kanonerna är en del av projektet Finding the Vasa Cannon. Projektet sträcker sig bortom Sveriges gränser, då mycket tyder på att kanonerna kan ha exporterats till bland annat England. Men uppdraget är inte enkelt. Arkiven rymmer endast ett fåtal relevanta dokument. It's like a jigsaw puzzle. What you find is a tiny piece of a tiny piece. And sometimes those tiny pieces go together and you begin to get a story. But sometimes you find that tiny piece, you look at it, it doesn't fit anything, and you put it down. And then sometime later, maybe a year or so, you're looking and thinking, that rings a very faint bell, and you go back and there is that tiny piece and that fits it in. Det finns inga garantier för att Ruth kommer att hitta det hon söker. Under den här perioden stod London i brand, pesten härjade och det engelsk-nederländska kriget pågick. Många dokument försvann. Men inte alla. Då och då stöter hon på fynd. So in this one, for the 4th of May 1665, we've got a little memorandum. 40 24-pounders are coming from Sweden. So here we've got the first mention of the guns coming from Sweden. Det är en spännande upptäckt, men dessvärre är det inte Vasas kanoner den här gången. Men fyndet leder in på ännu ett spår. Handelsmannen som gjorde inköpet blir en intressant person att forska vidare på. Att hitta de försvunna kanonerna är viktigt, inte bara ur ett historiskt perspektiv. Forskningen handlar lika mycket om handel, konst, teknologi och tillverkningsindustri, men även om människor och deras livsöden. The Cannon project is important because cannon are an artifact like any other from the past, and I think they're often not neglected, but they're misunderstood. The actual physical cannon itself can tell you all sorts of interesting stories, and including these ones from the Vasa, because what you've got the symbolism of Sweden. You've then got the whole story of the Vasa. Många frågor kvarstår, och för Ruth fortsätter sökandet. Vem köpte kanonerna? Finns de överhuvudtaget kvar, eller har de smälts ner och gjutits om? En sak är säker. Ruth kommer att gräva vidare. What I like about this project is we've got this really incredible historical mystery, and perhaps here we've got a chance to solve it, and that's everybody wants to solve a mystery, don't they?